بستمع كهون انفر دان اندرغرادز فنكون واش غراف ليساس اي دي غرامت. اوكي. ودني كان يرى ات نسكا نسكا ستيل ات نهار الار اوبيف شفيرا اما تتفوسي تلما بيسكا ستيل ات بي كان فو او اوبيت اي الي كما او اكس اوبيت تفو بلوس بي اكس plus c, det är den som vi vill ha. Den som vi ska göra. Det finns också annat sätt att göra. Metod 2 skriver jag här. Y är lika med k multiplicerar med x plus a, x plus b. Det kan vi göra också när vi vet redan nollställena. Jag löser de bägge två på det sättet så att ni kan välja vad ni vill välja att göra. Så gör vi så här. Vi väljer först den här punkten som har 0 och negativ 5. Så har vi 0, nej, förlåt. Negativ 5 är lika med a multiplicerar med 0 upphöjt till 2 plus b multiplicerar med 0 plus c. Det vill säga c är lika med negativ 5. Det är ju klart redan med c. Det nästa nu, vi kan välja en av dem. Vi kan välja 2. Och 0. Så har jag 0 är lika med a multiplicerar 2 på till 2 plus bx. B multiplicerar med 2. Sen vi har negativ 5 nu som är c. Förenklar jag den genom att addera båda led med 5. Så den här blir 0. Så har jag 4a plus 2b är lika med 5. Jag kallar den ekvation 1. Vi ska titta på den tredje nu, 0 och 8. 0 är lika med a multiplicerar med 8 och upphöjt till 2 plus b multiplicerar med 8 minus 5 igen. Så om vi adderar båda led med 5 så har vi 5 är lika med 64a. Plus 8b. Den här blir 0. När vi är klart med den. Och vi kallar den här för ekvation 2. Så har vi en ekvationssystem som blir så här. 4a plus 2b är lika med 5. Och sen har vi 64a plus 8b är lika med 5. Om vi kan multiplicera den här med negativ 4. Varför det? Därför att de har positiv just nu, bägge två. Så för att en av dem blir negativ så gör jag med negativ 4. Så har jag negativ 16a nu. Minus 8b är lika med negativ 20. Och sen har vi 64a plus 8b är lika med 5. Sen adderar vi den. Så har vi, vad blir det? 48, hoppas jag. Plus 16 och 64, ja. Den här blir 0 nu, är lika med negativ 20, negativ 15, negativ 15. Det vi där har vi båda led med a, med 4, 48, 48, min tankar är någon annanstans. Så har vi a är, om vi kan förenkla den med 5 kanske. 5. Så har vi negativ 3. Negativ 3. Går det? Nej, det går inte. Tyvärr. Sorry. Kanske med 3 istället. Ja, det kanske är det bättre. Så har vi negativ 5. Så har vi 1. Och har vi 18. 6. Så har vi fått redan A. Sen löser vi B. Löser vi B. Genom att använda ettan då. Så hör, om vi kan 5 är lika med 4 multiplicera med negativ 5 16 delar. Addera med 2B. Och den här blir 4 där. Den blir 1.
Är det 5? 5 fjärdedelar plus 2b. Men jag multiplicerar båda led med 4. Så har jag 20. Är lika med. Vad blir det? Den här blir 1. Så har jag negativ 5 plus 8b. Så har jag 8b. Här har vi båda led med 5. Plus 5 där. Så har jag 25. Är lika med 8b. Den här blir 0. Så dividerar jag med 8. Dividerar med 8. Så har jag b är lika med 25. Åttondelar. Eller 50 sextondelar. Om ni vill göra exakt samma. Så vår ekvation nu. Vår funktion. Ser vi så här. Y är lika med. A. Negativ 5 sextondelar. X upp till 2. Plus b. 25 åttondelar. Eller 15, 50 sextondelar om ni vill. Minus 5. Det är vår funktion. Hoppas att ni ser det. Jag ska bara förbereda så att ni ser på andra sättet. Okej, vi skulle göra på det här sättet som vi har sagt. Jag skulle ha en annan penna också. Men det gör ingenting. Okej, vad gör man det? Så gör man så här. Y är lika med K. Multiplicera med X. Så tar man den första. Plus 2. Och den andra. X då. Är nollställe. Nej. Så har vi X är lika med 2. Och den andra är X är lika med 8. Gör vi till nollställe så har vi subtraherar båda led med 2. Så har vi X är lika med negativ. X minus 2 betyder det. Är lika med 0. Då gör vi likadant där så har vi x minus 8. Är lika med 0. Det betyder att vi har 0 ställe. Vi kan sudda bort den här. Så. Så har vi minus 8 där. Och sen x är minus 2 där. Minus 8 där. Och det är bara k som är kvar då. Så har jag i. Vi kan använda den här punkten. Så har jag i är negativ 5. Är lika med k, det vet inte jag, y är 0, minus 2, sen 0 igen, minus 8. Så har jag k är negativ, är positiv 16, k, negativ 5. Så har jag k är lika med negativ 5, 16 delar. Om jag dividerar båda led med 16. Nu är jag klart redan. Y är lika med negativ 5 sextondelar. X minus 2. X minus 8. Det räcker där. Vill ni multiplicera den för att bevisa att den här är exakt samma där. Jag har skrivit fel någonting där naturligtvis. Som sagt, det här måste vara X. Naturligtvis säger jag. Oftast ser jag inte vad jag skriver ibland. Så multiplicera in den. Alltså multiplicera in den. Den. Sen den och den. Och sen efter det. Så multiplicera in den här utanför. Så ni kommer att få exakt samma som jag har sett här. Jag har skrivit här. Lycka till.